Fem nätter, fem städer, 12 lag och en vinnare. Från vilken ort i Svenskfinland kommer det modigaste och slugaste laget? Vågar du hålla ett fängslande politiskt brandtal på ett öppet torg? Lyckas du övertala på svenska en sannfinländare att kyssa dig? Hur snabbt kan du paddla en kajak? Kan du rensa en ål? Simon är ett streetgame där tre lag tävlar mot varandra under en natt. Nu har du din chans att visa att de bästa människorna kommer från just din ort.